Krisen i familjen Häggkvist, Carolas tårfyllda besked. Carola Häggkvist bjuder ofta på stora leenden, men sanningen är att familjen gått igenom en kris. Och nu kommer allt upp till ytan. Carola Häggkvist, 57, har varit i rampljuset i över 40 år, vilket också innebär att vi fått följa henne genom olika skeenden av livet. Inte bara har hon haft fullt upp med artisteriet. Även privat har hon genomgått stora förändringar, där hon bland annat välkomnat två barn till världen. Två barn som nu blivit rätt stora. Amadeus blir 27 i höst och Zoe fylldes nyss 15, och det råder inga tvivel om att de är Carolas ljus i livet. Men, familjen har också gått igenom en kris. En kris som nu kommer upp till ytan. Carola Häggkvist om krisen. Carola är inte bara flitig som artist. Även på sina sociala medier publicerar hon energiskt, där vi ofta får glimtar av barnen. Och nu senast har vi faktiskt fått se ny familjelycka. I oktober i fjol presenterade Carola två nya medlemmar i klanen, Katter Sankta och Lucia. Två små liv som skänker familjen mycket lycka, men i bakgrunden finns också en sorglig situation. Katterna kom nämligen till familjen några månader efter att familjens tidigare katt, Gucci, försvann. Gucci var en födelsedagspresent från Carola till Zoe som dottern fick för 2 år sedan, men lyckan blev kortvarig. Ja, bara 3 månader efter att Gucci satte sina tassar i hemmet första gången, var hon borta, och Carola har gjort allt för att hitta pälsklingen. Hon har publicerat flera inlägg om Gucci och uppmanat allmänheten att ringa ett telefonnummer om de har någon information, men förgäves. Något som fått Carola att hoppas på det bästa samtidigt som hon inte utesluter det värsta. Vi hoppas att lilla Gucci blivit omhändertagen av någon vänlig själ. Eller så var det även som smyger omkring här lite för listig denna gång. Vi får ha ögon och öron öppna och vaksamma för vargar som ändå finns mitt ibland oss utklädda i fårakläder, så vi inte blir bedragna, har hon skrivit. Ja, en jobbig kris som vi också påminns om nu när Carolas följare på Instagram får följa en ny situation. Katterna Sankta och Lucia har båda blivit mammor. Carola Häggkvists nya uppdatering. För en tid sedan berättade Carola att Lucia fått kattungar och att även Sankta väntade tillskott. Tillskott som nu kommit. På Instagram visar Carola lyckan som alltså kommer efter en tidigare tuff tid. Men nu har alltså familjen Häggkvist nya pälsklingar under sitt tak som skänker glädje, ett tårfyllt men också glädjande besked.